Nu ställer ni allt till en scen. Har ni tänkt köpa ingredienser? Någonting gott? Ni är på rätt ställe. Kom nu, Pixie, vi fortsätter häråt. Va? Säljer du underbart vackra grönsaker idag? Är du blind? Det stämmer, raring. Det här är det finaste ståndet på hela marknaden. Ska du inte komma i bakom och se på mina exklusiva varor? Pixie, jag vet inte om jag... Jag förstår inte nu! Jag behöver det här! Lite närmare. Bara lite närmare. Du, tycker du det är konstigt att vi inte är så ofta på vår hemliga bas? För vi har inte varit här på veckor. Ja, fast när man tänker på det, behöver vi egentligen vara här just nu? Hallå! Pixie är borta! Borta? Vad menar du med att han är borta? Jag menar att han inte öppnade butiken i morse. Men han har aldrig inte öppnat butiken förut. Han är svindappad! Jag tror omedelbart det värsta! Kolla, där är Pixie! Ja, tur, han har bara gått och handlat. Men vem är det som filmar då? Mr. Tang! Ja, jag inser nu att Tang också är borta. Vad är det här? Jag satte fast kameror på allihop för rätt länge sedan. Inte helt fel nu, eller? Det känns lite fel. Ja, hon verkar snäll. De kanske är okej. Nej, det här är väldigt, väldigt, väldigt illa! Läskigt mardrömshål! Vad hände? Det ser ut som... Är det där? Zooma in! Zooma in! Ah, en spindlande moln! Kom igen, nej, usch, blä! Jag avskyr spindlar! Avskyr, avskyr, avskyr! Med deras ögon, fötter och lula rumpor! Okej, okay. En spindlande moln har våra vänner! Och ni vet vad det betyder! Det är dags för... Operation Rädda Tang och Pigsy från mardrömshålet! Vilket håll?